Tycker du att det verkar konstigt att lägga 5 år på en apotekarexamen? Eller 3 år på att läsa till receptarie? För att sitta i kassan på ett apotek? Då har du helt rätt. Att arbeta som receptarie eller apotekare innebär något helt annat. Och utbildningarna ger dig chansen att göra otroligt mycket mer. Minst 1 av 10 svenskar har biverkningar eller andra problem som beror på läkemedelsanvändning. Och det är inte så konstigt. Det finns nästan 15 000 godkända läkemedel i Sverige. Bara ett vanligt apotek har i genomsnitt 3500 läkemedel att välja på. Det behövs fler experter för att hjälpa apotekens kunder använda sina läkemedel på ett bra och säkert sätt. Och att kombinera dem rätt. Som receptarie är du superviktig, för du är expert på läkemedelsanvändning. Men vad är egentligen ett läkemedel? Ett läkemedel innehåller en aktiv substans. En liten eller stor molekyl som gör nytta i kroppen. Den aktiva substansen hjälper din kropp hantera smärta, feber, bakterier och infektioner, magproblem eller kan helt enkelt söva dig inför en operation. Idag finns det många sjukdomar utan bra botemedel. För att ingen har upptäckt den aktiva substansen som behövs. Eller ett säkert sätt att hjälpa kroppen. Utan biverkningar. Läkemedelsutvecklingen är en lång process. Med en apotekarexamen kan du hjälpa till i jakten på nya läkemedel. Genom forskning, kliniska prövningar, granskning av nya läkemedel eller tillverkning. Apotekare kan också arbeta på till exempel sjukhus och hjälpa patienter må bättre genom rätt kombination av läkemedel. Oavsett inriktning har du chansen att få jättebra jobb. Ett jobb som dessutom gör skillnad. Så nu undrar vi, vad vill du specialisera dig på?